Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är The Hunter Call of the Wild. The Hunter Call of the Wild finns bland annat på Epic Store, där kan man ha creator code Figgen om du vill stötta mig. Jag tror alla DLCs finns där också. Mahas sa att jag skulle jaga kattdjur och det tyckte även Robin Skogman som tyckte att jag skulle testa lodjur med luftgevär. Vi ska ta en liten titt på vilka vapen vi ska använda och vad vi behöver för detta. Vi börjar med att ta bort vår Sarsa 15 då. Byter ut den mot Cyclone. Och det är klass 2-4 på Cyclonen. Vi behöver också någonting att locka den lille jäveln med. Och då har vi Predator Jack Rabbit Caller. Upp. Finns det någon kiss till den här? Det fanns det inte. Oh well. Köper lite det också. De här är mest aktiva kvällstid natt. Men det blir så jädra mörkt då. Så vi får försöka ändå. Så här har vi den. Cyklon. 4 gånger skikte. Och jag tänkte vi ska börja här uppe. Och så ska vi ta oss ner egentligen. Jag har en liten karta här. Till det här området. Och sen ska vi dra ner vidare här. Beroende på hur mycket vi hinner. Så att det är bara att börja gå helt enkelt. Så får vi se hur det går idag. Och tycker du om The Hunter? Jag glöm inte tumma upp klippet för det hjälper mig väldigt mycket i det jag gör. Och det kostar ju ingenting. Just nu är klockan 10:25. Jag vet inte om jag har någon trevlig zon. Vi börjar med att höra ett litet reindeer. Och sen förra gången har vi också med oss vår 7mm som kan ta det mesta. Jag tror vi går på vad det säger så. Och det är alltid bra med de här vapnena att sätta igång dem först, så att säga, lägga en kula i loppet. Det tar ju ändå en liten halv sekund där. Och målet är ju självklart lodjur då. Men kommer det något annat som känns bra, till exempel en fin älg, då tar vi ju den. Jag får hoppas de annonserar ut snart vad nästa bana blir så man kan bygga upp lite intern hype. För det är något av det roligaste att upptäcka väldigt nytt liksom. Och de senaste banorna så tycker jag faktiskt Mexiko var det sämst, men Mississippi var det riktigt bra. Kom ihåg också att du kan vara med och påverka avsnitten genom att säga hej hej. Du kan vara med och påverka avsnitten genom att säga vad du vill se. Varför ryckte jag till där? Vet inte jag. Hej då jorden. En brons. Det andra skottet blev faktiskt också godkänt. 151, men nästan är silver. Men andra skottet blev jättedåligt. Men första skottet, dubbellunga. Han är död. Ha det gött, hej. Dagens första djur. Nu fortsätter jakten på lodjur. De är ju väldigt sneaky de masen. De både hör och zebra. Här har de en björn också som verkar sur. Jag har glömt Deon. Herreistanes. Det här är också tips. Gå runt sånt här. Det tar lite längre tid. Men du gör mycket mindre ljud. Hej hej. Björnen har nog kutat vidare. Famous last words. Han har trottat åt det här hållet. Och sen åt det här hållet. Warning call från första lynxen. App, app, app. Står precis i vindriktningen också. Efter oss i det höga gräset här, ser om vi blir osynliga. Det blev vi. Han eller hon är jättekränkt. Det prasslar väldigt mycket här. Det är lika gärna var en björn.
Hello? Där har vi något. Ah! För en musk der. Vi tar dig. Det gick ju bra det där. Se om den där lodjuret vågar sig hit. Vinden har ändrat sig lite. Men inte tillräckligt tror jag. Jag har inte hört något på ett tag. Jag har suttit där 5 minuter och väntat. Sitter ju så jävla illa till med vinden, så det är lika bra att vi börjar röra på oss. Plockar upp den där och går vidare. Det är nu vi ser den bara för det. Det brukar vara så, precis när man ställer sig upp, då bara hej hej. Här är i alla fall en silver. Rätt i levern. Det är väl godkänt skott, va? Ja. Här har vi en liten Siberian Musketeer. Så jädra sega kulor också. Dåligt. Den här är bättre på stillastående, och då kanske man ska sikta rätt till att börja med. No organs hit. I'm sorry boy. Där ligger den stackaren. Det var en väldigt liten sak. Oh, vad jag siktade fel då. Eller jag tror jag siktade rätt. Men jag skulle, ja, siktat längre till vänster. Det var en silver som vi fudgade upp. Ja, nu är det bara att gå ner mot sjön här och hoppas på att vi hittar något roligt. För de här lodjuren, de verkar inte vilja visa sig. Då är vi framme vid den här stora sjön. Jag har inte hört ett djur sen senast. Jag har inte sett ett spår sen senast. Det är en älg. Det är en älg. Jag är sugen på att skjuta älgen. Först måste vi bara kolla så att det inte finns någon. Ett litet lodjur vi kan prioritera. Vi smyger framåt lite. Han står ju väldigt bra till där. Ett skott där. Men det är ingen stor eld där. Det där är silver typ. Ja, det är en silver. Jag fuskade genom att drog upp älg på telefonen så att säga. På med det. Kossa. Är du ensam du, kossan? Där står fortfarande beta kvar. Men i övrigt var det inte mycket att se på, så jag funderar på om jag ska klippa en tung.
Nu är han ute och går här. Kanske passa på då. 176 meter. Fan, för långt fram. Tror inte det där skottet var jättebra faktiskt. Hur som helst, en jävligt död. Jag blir ju lite så, nu har jag suttit 45 minuter och jag har inte fått mycket djur. Då blir jag så här, jag måste skjuta något! Sen, det har jag visat i flera, vad heter det, avsnitt. Jag har ju ett mission här. Men... jag ska hitta ett par renar som är tama. Det går så där. Dåligt skott. Usch! Ja, oh, en älgtjur så att säga. Det blev vänsterlunga ändå. Fan, jag trodde jag träffade mycket längre... framåt bogen, heter det där? Ska vi se om vi hittar tanta också. Och här ligger hon. Det som jag har som nackdel nu är att jag tänkte ju gå söderut. Problemet med det är ju att vinden hela gamet nu i 40-50 minuter har... det var bra ändå. Legat söderut. Nästa mål, jag kollar på min fuskkarta. Det är de här två sjöarna. Sen ska vi till den här sjön. Vidare neråt. Så vi får se. Alltså, försök att hitta lodjur fortsätter. Det går ju sådär. Nu blir det kampa lite torn här. Varför då? Jo, för att jag är kissnödig. Får vi hoppas det kommer förbi något. Ber vi? Eller det märker inte ni, det klipper jag bort. Jaha, hur går det här då? Det vet inte jag. Jag fastnade lite. 20 minuter tog det. Jag börjar snöa. Det är ju mysigt. Yay. Jaja. Vi fortsätter. Vi ska till denna sjö först. Något jädra lodjur måste jag ju få. Klockan är 15.32 in-game. Vi har typ spelat 5 timmar. In-game alltså. 1 timme 20 minuter så klockan på just nu. Och på med det. Vinden har ändå skiftat lite västerut. Men inte tillräckligt för att jag ska vara nöjd. Men vi fortsätter. Det är bara kämpa. En sugen muskdeer. Hallå, lodjuren. Fan. Där har vi björnen i alla fall. Ja, så går det när jag inte hittar lodjur. Det var 2 björnar tydligen. Och den ena björnen mår inte bra.
För den björnen är död. Det var den andra, va? Det är en buske. Flesh, Oliver, en silver, en hona, cinnamon, you're dead. Kampen fortsätter. Okej, okay, mating call från en. Kom hit nu, lilla damen. Det är så det sista jag gör. Jädra dålig plats bara att kämpa på. Jag skulle vilja haft någon bete nu och sätta ut typ här. Puff! Kolla där. Där fick vi henne. Boom. Kollade bara dit och så fick jag marker på att tagga. Så att, nice. Dagens första. Right lung liver stomach. En brons på 17,8. Hej kissen. Kissa kissa miau. Ja, vi ger inte upp. Vi har ett mål. Då går vi dit. Det var trevligt med en hana också. Den satt långt jädra inne. Upp! I see you! Vadå där, lillen? Fan! Sikta för högt. Den här är inte 75. Är det träffa? Nej. Såg ingen nedslag. Vi får se. Tror inte jag träffa. Jo då. Det gjorde jag, ta med fan. En ännu mindre liten kisse, en silver. Träffade lunga i alla fall. 88 meter. Jag skulle vilja ha möjlighet att se den här till 75, men nu är det 100 eller 50. Men den är grå. Kisse, kisse, miau, kisse, miau, miau, miau. Uppe i två. Och det är bara inom 5 minuter vi tog 2 stycken. Ingenting är omöjligt. Skynda, skynda, nu är det bråttom. Hallå, björnen. Det är en kuta. Hörde ju en ren, det var den jag reagerade på. Det var en liten skitbjörn det där. Nähä. Verkar inte vilja komma. Och vinden ligger självklart på fel igen. Men nu går de åt österut bara för att jag går åt öster. Den hatar mig.
Det var du, fan. Självklart. Lilla oss. Hallå där, björnen. Du får ett skott i det bara som straff för att din kollega där bara sprang iväg. Jävligt svårt skott dock. Där har vi dig. Rätt i rumpi. Upp med dig. Där blir bra. Jävla liten skitbjörn. Här har vi björn i. Vänsterlunga. Faktiskt i hjärtat då. Lite högre upp, okej. Okay. Ah, ja. Silver! Då har vi ett jävla lodjur här borta också, någonstans. Men du får vara, nu har jag mitt mål. Det är en liten fin pärla nu i alla fall. Pärlband kanske man säger. Hallå, så? Det vill jag faktiskt ha. Utan fina horn, det är säkert en guldis. Guldis! Double tapped! Kolla där, 333! Andra skottet blev inte lika bra dock. Men första skottet är mer än godkänt. Liten guldig så. 131 meter. Diamond är 430 poäng. Oh well. Får man första bra skottet och sen då inte träffa huvudet utan träffa någon annan kroppsdel så går det ändå väldigt snabbt liksom. Det kan man alltid se som något positivt. Hallå, så. Du vill en guldis också då? Svårt skott. Jag nästan markar den först. Hörra! Hose! Turn around! Och där var en till fin. Upp. Hallå så. Nu blev det renslakt istället. Det är ju rent åt helvete. Nu kanske jag inte ska skjuta så jag glömmer bort en massa. Skjuter på två hanar och en hona nu tror jag. Det var en silver. Ohoho! Andra skottet här. Lunga, lunga hjärta. Och första skottet. Lunga, lunga. Han var ju tvärdö. Det var en stor silver det där. Där har vi gänget igen.
Så ingen hane. Där har vi en. Är det svårt skott? Han underlättade för oss. Lite högt kanske. Det var inte därför vi var här. Nu blev det så. Hallå så. Tyckte han gick ner ju. Som en jävla bobcat förstås. Eller lynx. Där borta någonstans kuta arenorna. Ja, du var en hona så den hane jag är på jakt efter nu. Jag kollar så inte någon av dem som är skadeskjutit. Tar upp dig först. Börjar ju bli jävligt skumt ljus. Bra skott, två stycken. Gold. Nice. Den träffar det jag ville träffa faktiskt. 327. Det är den största hittills va? Se, är det här en stuga? Åh! Ett mission completed. Det var inte en stuga. Ja, det blev inte mycket lodjur, men nu har jag hållit på i 2 timmar och en kvart här, så nu måste jag göra annat. Jag hoppas ändå att ni har tyckt det var trevligt. Vi ska ta leta reda på sista nissepisse här bara. Det är inte riktigt nedslagsplatsen vart var det jag sköt. Det var på sjön ju. Inte ut på sjön. Kom hit. Okej, det blev 2 skott på dig. Vi får se vad det blir. Första skottet. Non-vital. Det här är en... Det är tur att det inte var en hane. Andra skottet. Non-vital. Oj! Du knall och fallade. Ja, det där var inga bra skott. Vad var du då? Du var en liten brons. Kisse, kisse, mjau, kisse, mjau, kisse, mjau, mjau, mjau. Ah, vad dåligt. 345, det hade varit den största idag. Om man inte hade sabbat den. Bara för att jag kan, okej? Det inte var några bra träffar. Boom! Aj, aj, aj. Hur som helst är det väl idag. Ja, kära tittare. Det vet, det är den 15 mars. Och första djuret vi fick var... Siberian Mask Deer, va? Reindeer. Klockan 4 startar vi och nu klockan 18.16. Så det blev lite jakt ändå. Några guldisar till och med. Men inte riktigt så många Eurasian Lynx som jag skulle vilja ha haft. Men så kan det vara ibland. Så antar jag att det också är IRL. Att går man ut och jagar är det inte säkert att man får något, va? Tyckte ni om det här avsnittet? Glöm inte tumma upp det. Glöm inte heller att DLCs och sånt finns på Epic Store om man vill stötta mig. Och lämna gärna en kommentar var ni vill se mig jaga nästa gång. Så ska jag försöka ordna det. Ha en riktigt trevlig dag nu. Hej då!